Nu är jag på Lidköpings motorstadion och rallycrossbana. För idag ska vi spela in ett program eller en show för Wings for Life. Och Kevin och Timmy ska sitta bakom ratten och köra rallycrossbil. Och jag, Martin Söderström, Patrik Nilsson och Max Palm ska springa emot bilarna. Så ni fattar ju att vi kommer springa kortare bit. Men det här ska bli sjukt spännande. Såklart lite ledsen över att inte få köra bilen. Men springa tillräckligt fort så kanske jag får köra. Vi får se. Haka på det här avsnittet. Här har vi en del av det glada gänget som ska springa. Här har vi Superstarn som kommer väga upp för min långsamma löpning. Så här är då motorstadion som vi kommer springa på. Här är sjukt snabba bilen. Jättesnabba förarna. Är vi med i vloggen? Tävlingen går alltså ut på att Kevin och Timmy kör två varv var, gör ett snabbt förarbyte och vi springer ett varsitt varv. Så det blir ju som fyra varv totalt. Så får vi se vem som är snabbast och vem som vinner då, helt enkelt. För det är det som upplägger för Wings for Life, catch your car. Så liksom det är som en rullande mållinje. Så när bilen kommer ikapp dig, då går du mål. Jag ser ut som en Teletubby. And action! We have a team of the best tribal athletes here to compete. Wings for Life World Run är alltså ett lopp som ett löplopp som organiseras varje år. Och på vissa platser så har man en catcher car. För det är nämligen så att mållinjen är inte som vanligt att det är en viss distans eller någonting, utan det är en bil. Och när bilen kör ikapp dig så är loppet över. Och på vissa ställen så är det organiserat så att man har den här catcher car. När jag sprang loppet som precis nu har varit här, det var 8 maj. Så sprang jag med App Run. Då är det som i appen och man hör bilen närma sig och sådär. Och det var faktiskt lite kul för 2017 när det organiserades i Sverige så körde jag Catch a Car. Och den här vloggen som ni precis nu tittar på, den här spelades in i början på april där vi gjorde då en promotionfilm till Wings for Life World Run. Anmälan redan till nästa år är öppen, så se till att anmäla er, för som sagt, alla pengar går oavkortat till forskning då för ryggmärgsskador. Spelar ingen roll hur du ställer upp, om du går eller om du rullar eller vad du nu än gör, hjular. Alla är välkomna att vara med, för så här är det, bilen vinner alltid till slut. En fantastiskt rolig dag, jag önskar såklart själv att jag hade suttit i bilen, men vem vet, snart kanske jag sitter i en rallycrossbil. Omgång nummer 2. Vi har kört omgång nummer 1. Hur gick det för oss, Martin? Ja, men det ryktas om att det var jag som var den felande länken idag. Men, nej. Ta det med min advokat. Jag har all of you to start running together. Till slut så vann ju rallycrossbilen, men det är klart, det är så det ska vara, så det är helt rätt.
Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här vloggen. Och haka på i nästa vlogg, för det vankas lite kungligt besök. Tack och hej!